Nu är det inte många dagar kvar av november, vilket betyder att det är dags för en bookhaul. I den här hallen så kommer ni se några böcker som jag redan har visat i andra videos, men som helt enkelt inte har hunnit vara med i någon bookhaulen, eftersom att jag köpte dem efter förra bookhaulen, men kanske innan jag har spelat in någon av de andra videorna under tiden. Men de är med i den här helt enkelt. Jag har tydligen köpt en hel del böcker den här månaden, märker jag nu när jag börjar kolla när jag har tagit fram alla. Så jag tänkte att jag pratar inte så mycket om vad själva boken handlar om, för då kommer den här videon bli en halvtimme lång, utan jag kommer mest visa vilka böcker jag har köpt. Först och främst så har det varit Black Friday den här månaden, och då passade jag på att gå i en bokaffär, så jag köpte 4 böcker under Black Friday. Tänkte inte visa dem i den här videon, utan om ni vill se vilka böcker jag köpte så länkar jag min Black Friday-video där nere, så kan ni kolla på den. Sen har jag varit på en riktig poesikick den här månaden, så jag har köpt massa diktsamlingar, jag har läst massa diktsamlingar. Så jag har köpt 6 stycken nya diktsamlingar. Några av de här har jag köpt på second hand, då de inte längre trycks i det här formatet. Den första är The Sun and Her Flowers av Rupi Kaur. Riktigt, riktigt bra. Jag har köpt Vitsvit av Athena Farrokhshad. Den här tror jag var med i min oktober wrap-up. För jag köpte den här efter att jag hade gjort min bookhaul, men innan november egentligen. Jag har också köpt Oskyld av Åsa Eriksdotter. Jag behöver Busschauffören av Solja Krappo. Stuff I've Been Feeling Lately av Alicia Cook. Och Depression and Other Magic Tricks av Sabrina Benaim. Sen har jag också köpt 2 böcker som ni redan har sett i en video. Jag visade dem i min readathon då jag läste 24 timmar. Och det var Vegetarianen av Han Kang och Begynnelse av Dan Brown. De här köpte jag tekniskt sett i oktober. Men de hann inte komma med i den bokhallen helt enkelt. Nästa bok var faktiskt också med i min oktober wrap-up av samma anledning som förra, att jag köpte den egentligen i oktober, men den hann inte komma med i den wrap-upen. Och det var Hemma hos Plupp av Inga Borg, som jag fick i ett Happy Meal på McDonalds. Jag köpte också 2 sådana här noveller från Novelix. Den första var Johanna Nilssons Levande läppar rekommenderas, och den andra var Joanne Le Pin av Sandra Beijer. Sen var mitt pendeltåg hem som vanligt försenat en dag, och jag hamnade på Pocket Shop och kom därifrån med Never Let Me Go av Kazuo Ishiguro. Jag har ju sett filmen, jag har inte läst boken, han vann Nobelpriset nu och jag kände att det är dags. Det är dags. Sen har jag faktiskt köpt en klassiker den här månaden, vilket inte är jättevanligt för att vara jag, men jag ska säga det själv. Och det var Dr. Jekyll and Mr. Hyde av Robert Louis Stevenson. Jag har tänkt köpa den här jättelänge, det har bara inte blivit av. Men sen så var jag och min kompis på en bokaffär och så såg jag den här utgåvan. Så jag faktiskt måste säga att jag gillade den, känns så här petit typ. Jag vet inte, jag gillade den här utgåvan, så då fick den följa med hem. Sen är jag också med i en sån här köpa, byta och sälja böcker grupp på Facebook. Och den här månaden så dök den här boken upp där. Det är Dolda tillgångar av Margot Lee Shetterly. Jag har sett filmen, tyckte att filmen var jättebra. Jag tänkte, oftast försöker jag läsa böcker på originalspråken. Men jag känner att om det är mycket matte så kanske det är bra om jag läser den på svenska. Sen så är jag inte ett fan av att det är filmomslaget, men vad ska man göra? Den var inbunden i jättebra skick och kostar typ 30 spänn. Den näst sista boken jag har köpt den här månaden är Invictus av Ryan Gradin. Jag älskar ju Wolf by Wolf-duetten som hon har skrivit. Det här är en standalone som hon har skrivit nu för att hon kände att hon behövde vara i en annan värld en stund och göra någonting annat. Jag vet inte vad den handlar om, men jag älskar hennes sätt att skriva och hennes sätt att berätta, så jag tror att jag kommer älska den här också. Och den sista boken jag har köpt den här månaden har jag längtat efter så länge. Och det är Artemis av Andy Weir. Den här boken, det här är bara omslaget, för jag håller på att läsa den här just nu. Så den är i mitt sovrum. Jag har sett fram emot den här boken ända sedan jag läste The Martian. Och nu är den äntligen här. Jag har den i mina händer och det gör mig så lycklig. Så där har vi helt enkelt alla böcker jag har köpt i november. Några har jag som sagt köpt i oktober, men lite för sent för att komma med i min bokhaul. Det är 20 stycken. Och jag hade faktiskt ingen aning om att det var så många, men det är 20 stycken. Till mitt försvar så har jag köpt några på second hand, så att det här är inte jättemycket pengar.
Ja, jag är väldigt nöjd med detta, måste jag säga. Men det här, som jag sa förr, med att det skulle ligga lite lågt resten av året, verkar ju gå åt skogen. Men vad ska man göra liksom? Så det var min November Book Haul. Det blev som sagt lite fler böcker än vad jag ens trodde själv att jag hade köpt. Men vad ska man göra? Sånt är livet. Och livet är för kort för att inte köpa böcker när man vill. Ha det så bra, så ses vi när vi ses.